I Sverige har politiken redan börjat synas i praktiken. Cementproduktion hotas, förtvivlade människor får oönskade vindkraftparker runt husknuten. Skogsägare mister rätten att bestämma över sin skog, naturvärden förstörs. Nya miljöproblem uppstår. Elpriserna stiger, likaså utsläppen, i takt med att kärnkraften trängs undan av subventioner till förnybart. FAR 55 bygger också på ett antal antaganden, som att Kongo kan leverera enorma mängder med kobolt, att industrin kan leverera avancerade biodrivmedel och att våra handelspartners inte bryr sig om handelstullar. Vi börjar se protester runt om i Europa, men även en betydande andel av kommissionen motsätter sig detta förslag. Min fråga är, hur ska jag övertyga svenska skattebetalare, vanliga arbetare, ofta i glesbygd, att alla skattepengar som nu ska läggas på detta är värt det? Trots högre priser på el, uppvärmning, bensin, transporter och bostäder, trots sämre konkurrenskraft för industrin. Och jag citerar nu återigen kommissionen, till en liten effekt för den globala medeltemperaturen. Tack så jättemycket.